Det var en kepskille som inte pratade mycket. Det var massa jobbtitlar som jag inte förstod. Och sen visar du hur man tar över ett rum. Hur tycker du att det gick förra veckan? Bra, alltså jag har inga synpunkter på min egen insats egentligen, utan att det handlar bara om jobb. Finns det något svängrum där? Ja, absolut. För du vet, jag jobbar ju ganska mycket med humor annars. Jo, det vet vi, och det är du jätteduktig på. Ja, det där var dina ord, men ja, men det stämmer, det är en del som hävdar det. Ja, ja, men jag förstår att du vill ha lite mer humoristiska anslag, så därför tror jag verkligen att du kommer gilla veckans avsnitt. Åh, vad roligt. Vad blir det idag? Idag ska vi prata om att skaffa jobb och att skriva CV. Och glöm inte att prata om Pleo tjänster. Du missade det helt förra veckan. Men vi ses där ute. Förlåt, vet du vad humoristiska anslag betyder? Jobba, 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 jobba på jobbet. Pleo! Pleo, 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 pleo. Jobba, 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 pleo! Välkomna till Jobba på jobbet, en talkshow med mig, Messiah Hallberg, där vi diskuterar allt det där som ni älskar. Det blir möten, det blir CV-tips, det blir benchmarks, det blir lite snack med chefen, det blir möten, det blir allt det där som gör livet värt att leva. Vi kommer ha de absolut största stjärnorna just nu från kulturvärlden, vi kommer ha... Affärsvärlden. Vi kommer alltså bjuda in aktuella gäster från bland annat IT, finans och startup-branschen. Och med mig varje kväll har jag såklart mitt husband, det är ingen annan än Henrik Nyblom and the Funky Doodles. Henrik Nyblom and the Funky Doodles! Välkommen hit, Henrik. Tack så jättemycket. Vad tycker du om jobb? Åh, jag älskar jobb. Jag har till och med skrivit en låt om jobb. Just för det här tillfället. Ja, låt oss höra. Jag älskar att jobba. Välkomna allihop, ni som har jobb, ni som någon gång har velat ha ett jobb eller bara älskar jobb. Nu drar vi igång det här. En underwriter, det är en som är jätteduktig på att läsa mellan raderna. Sån här budskap som är bara meningen att vissa ska förstå, men inte alla. Men jag förstår. Chief curator, det är den som är ansvarig för... evenemang av olika slag, eller ja, evenemang ska väl översätta då, det heter väl event. Hoppas alla vet vad evenemang är. Nu är det, Henrik, är du med? Ja. Ja, det är dags för er där hemma och sätta er till rätta. Det är dags för vår första gäst. Han jobbar på ett företag som hjälper personer att hitta jobb och företag och hitta personer. Han är som ett Tinder, kan man säga. Swipa höger, här är han, Mattias Wellström från Tribb. Tripp, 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 tripp. Ja, den här talkshowen handlar om jobb. Det är väl tanken att jag eventuellt ska gå ut på arbetsmarknaden och se vad som finns där för mig och så. Och jag tänker att du är ganska väl införstådd med det här. Alltså, att få ett jobb är inte så svårt. Jag tror att det viktigaste tipset är väl egentligen att förstå att det tar lite tid. Mm. Att man behöver lägga ner lite energi. Mm. Att vara... konkret i sina ansökningar. Mm. Att kunna koppla liksom erfarenheter och kunskap till det som företaget de facto behöver. Okej. Vad är det då egentligen man ska tänka på när man vill ha ett jobb? Jag mötte upp med en riktig jobbcoach som gav mig de där sista tipsen jag behöver. Jag tänkte på det här med om man ska skaffa ett jobb. Vad är de viktigaste beståndsdelarna, skulle du säga? Först ska du ha en bra självinsikt inåt. Sen ska du veta, ja, det har du naturligtvis. Ja, det är jättebra självinsikt. Ja, och sen så har du ju utåt då. Hur ser det ut på arbetsmarknaden och var passar du in? Överallt. Ja, överallt. Ja, och sen så har vi ju då framåt. Och då behöver du ett bra CV. Så, jag har funderat lite grann på vad du skulle kunna bidra med här på företaget. Jag har kikat på ditt CV och jag ser här 2009-2020, årets manliga komiker. Yes. I Sverige. Fintech. Har du några erfarenheter när det gäller fintech?
Mm, ja, lite grann. Jag har väl jobbat mestadels i Sverige, om jag ska vara ärlig. Men jag har jobbat lite i Finland. Alltså jag har giggat på Silja Galaxy 2 gånger, tur och retur Stockholm Åbo. Nej, fintech, finansteknologi. Ja, i så fall nej. Nej. Under positiva egenskaper här så har du skrivit kan ta ett rum. Yes. Hur tänker du då? Jag tänker att det är svårt att beskriva ord. Det är kanske bättre att jag går ut och visar. Det är inte nödvändigt. Vet du vad? Det är bra om du säger kom in eller någonting bara, så vi får trovärdig känsla, tänker jag. Okej. Okay. Kom in. Wow, där är du. Vad skön du är. Vad ska vi göra? Har du några negativa egenskaper? Det skulle vara ibland kanske när jag tar ett rum, om du minns. Jag minns. Att jag blir för mycket, att de andra på kontoret känner sig förminskade eller något sånt där. Det skulle kunna vara något sånt. Ja, vi är alldeles strax klara. Sista fråga bara, om du kan beskriva dig själv på kontoret med 3 ord. Kan ta ett rum. Okej, okay. Tack så mycket. Då har jag allt jag behöver. Kan ta, det är ju 4 ord. Wow. Man kan gå in på er hemsida och där finns ju massa företag som hör av sig till er och söker jobb då. Söker anställda och sådär, de utannonserar. Ja. Ja. Några av de här, brukar du gå igenom de här? För att ibland kan man ju tycka att vissa av de här jobben, alltså att de är lite, de låter ju lite påhittade när man bara kastar en snabb blick på dem. Ibland känns det ju liksom som att de lägger till ord bara för ordens skull, eller hur? Vad är skillnaden på en senior marketing automation specialist och bara en senior marketing specialist? Förstår du? Ibland... Ja, det är ganska stor skillnad. Ni söker en growth musketeer. Ja. En musketör. Ja. Vad är det för något? Eller en marketeer. Marketeer, förlåt. Ja. Marketeer, ja. Just det. Vad gör en sådan? Skapa tillväxt, jobba med marknadsföring, aha, oftast digitalt. Ja. Product manager partner integration på Assa Abloy. Om jag till exempel skulle ta bort executive search från din titel. Om jag skulle bara vara commercial director och head of search. Då skulle inte du känna att något fattas i ditt liv? Nej, inte alls. Nu gör jag det. Jag får låna en penna. Jag vet att det är coronatiden. Men om jag stryker nu. Executive här i din titel. Och så, titta här. Mattias Wellström, commercial director och head of search. Ser du? Du är samma person. Ja, det är jättebra. Det jag vill försöka komma fram till är ju lite vad, alltså, utifrån sett behövs alla de här jobben. Jag förstår, jag menar, jag förstår att det inte är din uppgift att avgöra det, men om bomben kommer... Eller hur? Alltså, det är inte, man, vad, det är ingen som går och springer och ropar efter vad finns det för en produktutvecklare? Var är min Assa Abloy? Nej, exakt. Nu. Jag behöver en Assa Abloy och sen frukost. Jag tror att det är för kanske företagsnamnet Assa Abloy. Mm. Ja. Jag tror det var en titel. Ja, man ser inte skillnaden. Det är det som är roliga. Hur länge har du vetat att du ville jobba med just den här typen av lite speciella, specifika, märkliga jobbtitlar? Nej, men det vet jag inte om jag... tycker det är så kul egentligen. Att prata jobb och att man inte trivs på sin arbetsplats är ju ganska vanligt. Mm, tro mig, jag kan definitivt relatera till det. Ja, och kände väl att det också fanns ett behov, ja, där ute. Så att, ja, det är en ganska enkel idé. Är det viktigt att ta av sig kepsen när man går på arbetsintervju? Det tycker jag inte. Nej. Det hade jag inte trott heller. Nej, men kanon. Har vi en låt där på det här temat? Mm. Vad betyder en titel egentligen? Bra fråga. Det är en fråga och så kan ni sjunga med. Ja eller nej, 1, 2, 3. Ja, bra. Kanon, Mattias Wellström, commercial director och head of executive search, jag la in det igen, på 3 väldigt framgångsrikt bolag. Gå in där som ett Tinder för företag, kan man säga, om man vill träffa rätt. Tack för att ni har tittat. Nu ska jag ge mig ut i jobbdjungeln, så hörs vi igen om en vecka i nästa avsnitt av Jobba på jobbet, programmet för dig som älskar jobb, har ett jobb eller någon gång drömt om jobb. Jobba på jobbet. Pleo. Pleo.